spelat så jävla många gånger i Ronneby. Och att spela i Ronneby, det är det fetaste som finns. För här är det inte så fucking lätt att imponera på folk. Du vet, det är svårt att imponera på folk här. Om folk ens står upp framme vid konserten, då vet man att man har sålt platinum 10-15 gånger. Och jag är jävligt glad över att ni är här idag allihopa. Från början så satt alla ner i 6 aula. Och när man gick på så spelar de på en jävel. Okej, nästa låt. Måste vara ett CP-gäng som så sönder mitt hem. Hela mitt crew måste vara ett CP-crew med cowboy och skor. Hela mitt liv måste vara ett CP-liv som jag får medicin. Hela mitt liv måste vara ett CP-klick. Ajo! Ajo! Jag kallar mig som fullständigt som blandar hundning. Vad fan är en annan stad? Och inte som blir glad. Gick på några lyfter och mig. Det var en kvinnor och mig. Jag fick ett trygget läge. Jag vill ha hela tiden som ett söge. Har fått det på sönder. Det var mig i knät. Jag säger fyra på knäte. Jag passar grejer. Jag visste att det var knäte. Jag kan inte grejer. Så jag går som säger. Hela mitt gäng måste vara ett CP-gäng som står sönder mitt hem. Hela mitt crew måste vara ett CP-crew med cowboy och skor. Hela mitt liv måste vara ett CP-liv så jag får medicin. Hela mitt liv måste vara en CP-klick. Jajo! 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 Det kunde vara A, det vara B, det vara CP. Det kunde vara L, det vara S, det vara VD. Det kunde vara ledighet, det vara ledighet. Det kunde vara bilder av mitt egna TV-sätt. Det kunde vara mannekäng, som man har bara hem. Det tar vi samma sätt som pappa handlingssätt. Det kunde vara sätt och TV, sitter jag sagt i TV. Det kunde vara alla som är det, nu ska jag vara på det. Jajo! Jajo! Du vet att du kan laga ditt och fråga att de kallar dig CP. Jajo! Du vet att du tar våldtäkt att de kallar dig CP. Jajo! Han är CP, hon är CP, de är CP, vi är CP. Skulle du vilja vara CP-skadad?